Ja. Träff. Tack. Ja. Träff. Boom. Ja. Nu duva. Ja. Ja. Motsatt. Det är jävligt lätt att skjuta när man har en kamera i ryggen. Ja, eller hur? Ja. Ja, det skulle vara lite tråkigt tror jag. Ja. Eller lär du skjuta. Ja. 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 Träff. Jag släpper in det lite till nästa gång. Är det? Ja, vi får se. Stålsen bara kommer. Ah. Träff. Det var ju dåligt Oskar. Jävligt. Så det. Putte. Jajamensan. Ja. Träff. Lite närmare va? Ja, lite feg jag tycker. Ja, lite långt ut. Ja. Träff. Jag vågar inte släppa längre. Ja. Ja. Ska flyga så högt eller? Det var vinden som tog den. Vill du skjuta om den så får du det. Okej. Ja, då gör jag jättegärna det. Ja. Om det är okej. Absolut. Skjuter jag hela dubblén eller? Du får skjuta om hela dubblén. Ja. Fusk. Det var väldigt snabbt. Ja. Står i reglerna. Ja. Den var ny va? Den passar bäst i en grop den där. Men den ser fin ut. Blänka. Där kommer han. Tror du något som är Varsågod. dåligt med kanske? Ja. Fan. Tredje. Ja.